Sådär. Då ska jag förenkla det här så långt som möjligt. Jag tar och utvecklar först den här parentesen som finns i täljaren så jag får lite ordning på det där. Och då blir det 2 upphöjt till 3. 2 upphöjt till 3, det är 2 gånger 2 gånger 2. Så det blir 8. Sen får jag A upphöjt till 3. Sedan B upphöjt till 3. Och här så får jag 2 stycken A. Och B upphöjt till minus 3. Om jag skriver så här, B upphöjt till minus 3. Det är detsamma som 1 delat med B upphöjt till 3. Sådär. Men här så har jag ju B upphöjt till, jag skriver B upphöjt till minus 3. Jag har ju även B upphöjt till 3 där. Och då kan jag använda mig av potenslag som säger det att om jag har B upphöjt till 3 där och så har jag B upphöjt till något annat här. Så kan jag ta den exponenten minus den exponenten. Så det jag får här är att jag får 8 A upphöjt till 3 gånger B. Och så får jag 3 minus den här exponenten. Så 3 minus minus 3. Sådär. Och då försvinner allt det här. Och här nere så har jag bara kvar 2 stycken A. Så kvar så får jag här då 8 stycken A upphöjt till 3. 3 minus minus, det blir plus. Så 3 plus 3, det är 6. Så det blir B upphöjt till 6. Delat med 2 stycken A. Och nu går det både 8 och 2 att dela med 2. 8 delat med 2, det är 4. 2 delat med 2, det är 1. Och sen kan jag göra likadant här. A upphöjt till 3 delat med A. A, det är samma som A upphöjt till 1. Och då kan jag ta A upphöjt till 3 minus 1 som blir A upphöjt till 2. Så kvar här, det är att jag får 4 där. Och här så får jag A upphöjt till 2. Och här får jag B upphöjt till 6. Och här blir det delat med 1 som jag inte skriver ut. Utan svaret blir 4 stycken A upphöjt till 2, B upphöjt till 6.